Hej, mitt namn är Anna-Klara Östling och är skaparen av denna podcast Folktro och väsen. Och denna gång ska jag berätta om den svenska väsenet, om draugen. Draugen inom nordisk mytologi är en död människa vars kropp går igen. Draugen betyder kort och gott spöke på det fornnordiska och isländska, och benämns även som likspöke. Och den är i likhet med zombisar och vampyrer. Alltså den liknar zombie och vampyrer. Draugen är oftast väldigt farlig och ohygglig. Den har en övermänsklig styrka och kan ändra sin kroppsstorlek och samtidigt sin vikt. Och är följd av en hemsk illaluktande förruttnelse. Lukt av förruttnelse. Den har kvar spår av sin egen intelligens och njuter av lidandet den orsakar. Det kommer ut ur sin grav i form av en rök och byter sedan skepnad. Dragen bor åtminstone i vissa fall kvar i sin gravhög och anfaller gravplundrare som försöker lägga beslag på deras skatter samt som den döda har fått med sig i graven. Ofta kunde draugen av avundsjuka klättra ner i en rik mans grav och vakta skatterna som nu vore deras egna. I folksagorna kunde draugen mörda sina offer på många olika sätt, som att driva sina offer till vansinne eller krossa dem med sin enorma vikt, eller äta deras kött och dricka deras blod. Precis som det är med vampyrer och zombier kunde draugens offer själva bli en draug. Draugen drivs av en avundsjuka och girighet och anfaller offer för det levande avund för att det äger vad det själva nu saknar i döden. Den lär också ha en omättlig hunger. Vanliga sättet att slippa gengångaren var att driva en påle genom dess dödes kropp, precis som det var med vampyrerna. På så sätt naglas liket fast på sin plats och hindrar från att spöka. Det var om draugen. Kort info om den. Och så kommer vi till här. Det finns även en svensk skräckfilm som släpptes år 2018 om just draugen. Och det utspelar sig i 1100-talet eller talets Hälsingland. Och skapare bakom denna film är Karin Ingman och Claes Persson ifrån Bonnells, där jag själv kommer ifrån. Och de har även gjort YouTube-serien The Great Dying, som har tydligen också blivit väldigt populär både här i Sverige och i utlandet som i USA. Och dragfilmen kan ni hyra på via play.se eller köpa den på cdom.se och discops.se. Och nu kommer en kort info om just filmen, då vad den handlar om. Och det är att filmen utspelar sig på 1100-talets, 1000-talets Hälsingland. Jag vet inte riktigt hur jag uttalar det, så ursäkta mig. Ja, det utspelar sig på vikingatiden i Hälsingland. Just på den tiden då vikingarna börjar gå ifrån sin tro på asagudarna och börjar tro mer på den kristna. Det är just övergången till kristendomen. Och det här utspelar sig under den tiden. Och då försvinner en missionär och hans följe. Och bland utvalda för att hitta den försvunna så finns Nanna, en ung föräldralös kvinna, uppvuxen i den kungliga hiden. Och Nannas första uppdrag
som soldat för henne tillbaka till de djupa skogarna där hon en gång var född, uppväxt. Men vad till slut hittar något men vad det slut hittar där är en något mycket värre än stigemän och mördare. Något mörkt, urgammalt och ont. Det var den korta info om filmen. Om den filmen. Jag har själv sett den och jag tyckte att denna film var bra och välgjord. Både i filmteknik, smink och kläder och allt däremellan. Som sagt, en väldigt bra och välgjord film. För att vara från Sverige, för jag är inte så förtjust just i svenska filmer. De är inte så bra på det, men senaste tiden har de blivit bättre på att göra filmer. Som Draugen till exempel. Och så har vi, ja, Draugen. Alltså, den var faktiskt väldigt bra. Och speciellt när hon tog, ja, svensk kultur, historia, och gjorde det. Så jag tyckte det var bra gjort av dem. Så det var allt för denna gången av podcasten Folktro och väsen. Och jag hoppas ni alla får en fortsatt trevlig dag.